presenteras i samarbete med LG och Huawei. En av de svåraste sakerna i ett smart hem är att ha en plattform som kan koppla ihop allting så att du liksom inte behöver ha 31 000 appar och enheter för att styra alla dina grejer. Samsung är faktiskt en av de aktörerna som har en av de mest utbredda plattformarna i deras SmartThing-system. Och det här är alltså en fysisk hub där du kan connecta olika produkter som sedan då kan pratas med genom SmartThings-hubben. Samsung har redan idag hundratals olika produkter som stödjer SmartThings, och det här är ett system som många hemmapulare där ute använder och någonting som även jag exempelvis har varit lite intresserad av att testa. Här under CES 2018 så visar Samsung upp både ett stort utbud av vilka produkter man har, allt från dörrlarm till dörrsensorer, lampor, kylar, kylsystem, högtalare, allt möjligt stödjer SmartThings. Men det som är fokus här, det är faktiskt mjukvara. Samsung kommer att lansera en mjukvara som gör det möjligt att kombinera alla deras olika så här SmartThings-appar till en app. Och när detta har skett, vilket förmodligen sker någon gång under andra halvåret 2018, då kommer det släppas en ny app för deras tv-apparater, för deras kylar, så att du kan styra dina SmartThings-grejer direkt från tvn som vi ser här bakom mig, eller från exempelvis en av deras mest avancerade kylar med en integrerad pekskärm. Och det här då ska göra det enklare att connecta med massa olika produkter genom dina egna Samsung-prylar så att du inte behöver ha en surfplatta på väggen eller liknande. Vad som också är väl värt att nämna är att man kommer då även integrera stöd för Google Home och Alexa, så du kommer kunna använda fler röstassistenter än bara Bixby, som är det som har det bästa stödet idag. Förutom då att du kommer att ha ett bättre röststyrningsstöd, så har man även lagt in lite nya funktionaliteter som larmsystem, eller rättare sagt koder för dörrlås, så att du ska kunna sätta tider på när du ska kunna använda en kod för att komma in med ett smartlås och liknande. Och du ska ha helt enkelt bättre kontroll över de här smarta låsen, som det finns många olika som stödjer Samsung SmartThings. Det här är ju då en ny mjukvaruplattform. När den kommer upp och ut till konsumenten är inte riktigt 100% säkert. Vi har sett den här demonstreras, och ja, jag tycker det ser rätt schysst ut att ha det på en stor tv, alla dina prylar. Men som sagt, någon gång under 2018, förmodligen andra halvåret, så kommer du att kunna styra alla dina smarta prylar genom kylen eller tvn. Vad som är ännu häftigare än att kunna ha en app i själva tv-apparaten för att styra SmartThings, det är ju att integrera SmartThings-hubben direkt i tv-apparaten. Det här är faktiskt någonting som Samsung verkar arbeta med. Jag pratade med en av deras ingenjörer här på plats som tydligen råkade kläcka det här, att man jobbar på det, och sen tog tillbaka lite. Jag vet inte om jag får säga det här. Så att det här är faktiskt lite exklusiva nyheter. Vi får se om det håller för tiden här och om det kommer att ske i år eller framöver. Men ändå intressant att höra vad Samsung har för framtidsplanen. Tack för att du följer vår rapportering här från CES i Las Vegas. Glöm inte att hålla koll på nordichardware.se, vår Instagram och på Facebook/Nordic Hardware. Vi ses!